Tja. Söndag, den... Vad är det? 10, 9, 8. 8 maj, det är mindre än 2 veckor kvar. Hörrni, jag är på... Syns det här? Jag är på Östgötaleden, ser ni här? Springer lite mjukt idag på sånt här underlag. Så det här är sista lång distansen nu innan den 21 i Göteborg. Vilken dag. Jo, ny snörning, kolla. Ser ni hur det här är? Såg någonting. Så det fixerar hälen. Jag har aldrig fattat vad de här hålen är till för, men nu förstår jag det. Ja. Ja, spanjorskan är med också. Kör med, kom. Kom och säg hej till. Är du med här nu? Syns du? Kom här, kom. Hej, titta här. Du säger hej till, sitt. Och så säger hej till publiken. Ja, det är så kul, det är så kul. Nej, åh, det är en fantastisk dag idag. På onsdag drar vi till Milano. Det ser vi kul också. Okej, vi kör ett tag till. Jag ska stoppa ner den här veckan också. Ha det bra. Nästa gång är Göteborgsvarvet. Nej, vi får se. Det är bra. Hej då.